It's Kim Kate! Kim Kate in the house, y'all! Kutta, jeg føler meg bare som henne med disse solbrillene, så det er litt henne, eller hun? Oi. Ok. Hei, og velkommen tilbake. I dag er det dag 3. Yes. Vi skal straks bi oss ut. Vi skal til Jumeirah Beach i dag, tror jeg det heter. Og sole oss, nyte solen, bade, ta masse bilder, vlogge. Og så i kveld har vi egentlig liksom den største planen. Så skal vi til ørkenen ved solnedgang. Og vi må booke det nå. Og vi må gjøre det, vi går ned. Ja. Og så skal vi booke ørken safari. Altså, hvorfor helvete fokuserer ikke du? Sånn, ja. Vi sover veldig mange timer. Vi la oss typ 6. Det er hemskt. 6 la vi oss, vi var oppe 11:30. Ja. Så ja, hard life is a hard life for vloggers and vloggers, you know. Ja, som dere så på den forrige vloggen, sett meg seriøst og vlogger, nei. Dere hører jo jeg er helt skadet i dag. Kan jeg ha pineapples? Ja, så cute. Jag har faktiskt fått tics nu, vet. Alltså det är sjukt, jag har alltid varit platt. Och på den här resan när jag har varit med Isabelle, hon är så bra inflytande, så de har så här kommit fram. Alla vet. Men nu ska vi kasta oss av året. Och så får du bara följa med på resan idag också. Så hoppas jag att det är göj med dessa vloggarna hver dag. Jag syns i alla fall det är väldigt göj att laga dem. När jag satt och vloggade, när jag klippte vloggen igår, så var det verkligen så här. Altså, jeg synes det er gøy. Jeg synes det er kjempegøy. Så derfor tenker jeg å fortsette, og jeg tenker virkelig å få til en vlogg hver dag. Så hvis du ser denne vloggen du ikke har sett de to tidligere, så bare gå inn på min kanal, så kan dere klikke inn på de også. Nå boker vi! Vi skal boke Sahara. Nei, hvorfor sier jeg alltid Sahara? Safari! I ørkenen, ingen Sahara. Ingen suksess. Altså, sorry, nå myser jeg som en jævla idiot, nå ser jeg sånn sol her. Men de skulle altså ha safari i ørkenen, bare altså i 6 timer, og det er ikke vi så veldig interessert i. Altså 6 timer. Og da starter det med at vi henter oss nå, om typ en halvtime, og vi vil jo sole oss og bade oss på dagen. Så det passer ikke så veldig bra. Så i stedet for skal vi typ... Ja, i 60 år skal vi bare ta en taxi til ørkenen i stedet for. Og bare være der og se solnedgangen på egen hånd, ikke noe sånn tour-guide-opplegg. Så det er planen da. Så nå skal vi til Jumeirah Beach og bade og sole oss. Thank you! We're going to Jumeirah Beach. Jumeirah Beach, yeah? Yes. Is that with a big hotel, you know? Yeah, Jumeirah Beach Hotel near. Is it nice? Yeah. Yeah, good. Her har dere seile. Det er hvite. Og her har dere badeland. Da er vi her på Jumeirah Beach. Jeg vet ikke om jeg har vært veldig bra, for her blåser det litt. But I hope so. Faen! Det her var jo faen ikke det som skjedde. Hvorfor skal jeg få så jævla dritt tippt? Jeg orker ikke. Skal vi ta hele straffen med Atlantis? Skal vi ta en taxi igjen? Ja. Der er jeg på denne her... Hva heter det? Burskan? Nei, det heter ikke Burskan. Hva faen heter den? Seile i alle fall, faen vet jeg. Hva faen kan vi få en sånne pisstips? Det med kicke. Jag åker inte hit. Har ni tips om att åka hit, gör det inte. Hello! Do you know somewhere nice? We are new here. We don't know where we want to go. You know Atlantis? Is it nice there? Yeah. Is it nice and we can go sunbathing and stuff? Atlantis, eh? Yeah. Is that the beach? Beach, this is the hotel. Yeah, and you can go there, right? Yeah. Okay, jeg then go there. Filma. Yeah. Jag tryckte aldrig på play. Nej. Jag är på räcka så.
Och det här ska alltså vara stranden. Alltså jag dör, fucking hell. Kan vi få en fucking reiseguide som kan fucking Dubai eller? Det är helt glömt. Det är ingen jävla strand. Vad fan har han kört oss? Alltså babe, det är inte här. Det är ingen jävla strand. Isabelle och Rebecca på tur. Vi har det gött i alla fall. Det kan ja, inget säga. Ja, det är kul. Ja. Nu hoppas vi kommer fram någon gång. Så är jag för lite förnöjd. Ja, det här med var, men där är det taxi, jag tänkte jag. Kastar man sig en taxi? Hello. Atlantis, the beach. Sorry? The Atlantis, beach. Atlantis, the beach. You know, I can show you the picture. You know, here. So we can go on sunbathe? Outside. Okay. Nu ser jag bilden, här ska vi. Nu är jag med här. Vi kommer till slutsen och ser min beach här, det är full musik. Jo, här ser du på. Oj, babe! Det var det. Hallå! Hallå! Och kolla vilken stil den är bit. Äntligen är här. Äntligen är här. Det blev bra till slut. Om man kommer till en beachclub på Nassimi Beach på Atlantis hotell, alltså se det här. Tänk er bilder vi kan ta här. Ja. Alltså, jag är så svett. Kolla. Det här är every time alltså. Jag ska göra det. Every time. Kolla. Alltså jag dör. Den håller och hänger mitt på allt. The struggle is real, she made it. Helvete. Alla dör av latter liksom. De bara får bort det jävla kamerafanskapet. Jag har kunnat sluta plaga dig. Alltså se så fint det här. Det här heter alltså Atlantis. Det här hotellet bak. Jag kan visa dig lite mer på området efterpå. Men nu väntar vi i alla fall på mat. Jag vet inte om du hör när det blåser. Men ändå därför kom det lite vind. Jag är så glad för det. Så det är så jävla varmt. Man vill dö. Och nu sitter vi här och vurderar vad vi ska göra idag då. För vi skulle ju egentligen på safari i ökenen. Men herregud, det var ju sån här guidad tur för 6 timmar. Det gittar vi fan sig så. Vi har 4 dagar här bara. Och vi kan inte wasta det för 6 timmar och sitta i en fucking öken liksom glosan. Men ja, det är ju upplägg där för det ja. Men vi känner bara att nej, vi vill uppleva lite andra ting. Det är inte det som vi prioriterar först och främst. Så, vet inte, jag hade tänkt mig en poolparty. Oh, thank you. Jag hade tänkt med en poolparty och så fant vi ut nå, eller vi fick tips av Diana om att det är många klubbar som är bra lika väl som vi inte har fått med oss. Så idag är planen att vi ska pröva ut nattlivet igen. Alltså tror du ni hör när det blåser sån här? Ja. Så planen är att gå och testa ut livet igen. Jag vet inte om jag kommer till angra eller inte, om det blir samma fanskap som sist. Så då, ja, vi ser helt enkelt. Vi får se. Men en ting vi i alla fall må göra idag är att komma upp i den här världens högsta byggning. Och filma utifrån det, ja, utöver det. Ja. Det har vi inte valgt, alltså. Det må vi för att resa från Dubai. Det känns fantastiskt alltså. Så det är planen så långt. Men det är så fint här, alltså det är så fint här. Jag blir helt breathtaken. Så här är liksom stranden. Och så ser jag liksom plötsligt, där är alla skyskraparna.
fattar du hur jävla fint.